Agenda 2030 är en plan med 17 globala mål för en hållbar utveckling. Planen gäller alla länder och ska nå alla människor. Ingen ska lämnas utanför. Är du beredd? Nu kör vi. Ingen fattigdom. Någonstans. Det finns mat för alla. Med rätt prioritering ska ingen behöva gå hungrig. Alla ska ha förutsättningar att vara friska och må bra. Många barn får aldrig chansen att lära sig läsa och skriva. Till exempel går 90% av alla barn med funktionsnedsättning inte i skolan. Undervisningen ska vara tillgänglig för alla, oavsett behov. Jämställdhet är inte bara viktigt för kvinnor och flickor. Det påverkar hela samhället till det bättre. Rent vatten är livsviktigt för att dricka och kunna hålla sig ren. Alla måste få tillgång till energi, värme och ljus utan att skada miljön. Bra arbetsvillkor och rättvisa löner för kvinnor och män ska vara en självklarhet. Ny teknik ska hjälpa fler och göra vår industri renare. Alla människor ska kunna påverka sin situation och känna sig delaktiga. Ingen ska diskrimineras på grund av till exempel ålder, kön, funktionsnedsättning, religion eller etnicitet. Städer ska vara säkra och alla ska kunna bo bra. Vad du handlar påverkar hela världen. Vi måste alla ställa om till en grön ekonomi. Världen måste minska den negativa påverkan på miljön nu. Vi måste skydda livet i våra vatten. Vi ska tillgodose behovet av mat, energi och vatten utan att förstöra den biologiska mångfalden. Alla ska behandlas lika inför lagen. Vi ska kunna leva i fredliga, öppna och rättvisa samhällen utan hot, våld, krig och korruption. Mål 17 visar hur vi alla måste jobba tillsammans och samarbeta över alla gränser för att genomföra agendan. Tillsammans kan vi uppfylla de här målen för hållbar utveckling. Och ge oss själva och framtida generationer en bättre värld att leva i. År 2030 ska alla, överallt, ha ett bra liv.